har man upptäckt att det finns ett sånt här stort släktträd uppbyggt av hobbyforskare, av släktforskare över hela världen. Och då tyckte de att de kunde använda sig av det. Och då kollade de det och såg att det var tillförlitligt utifrån deras kriterier. Och det är det som är det nya och spännande. 13 miljoner människor som levt under de senaste 500 åren, främst med rötter i Europa och USA. Det enorma släktträdet var såklart ett stort ämne i Uppsala idag när Sveriges släktforskarförbund ordnade en samrådskonferens för sina medlemsföreningar. Här har vi den adliga släkten Klingsbo, det är släktingen på min frus sida, och de blev adlade 1633. Forskarna vid Columbia University i USA sammanställde alla förgreningar utifrån uppgifter som hobbysläktforskare från hela världen lagt upp på hemsidan genie.com. Trädet presenterades i den betydande vetenskapliga tidskriften Science. Thomas Fürth, som även är historiker, känner en stark drivkraft i att försöka upptäcka sina rötter. Ja, det är ju nyfikenheten se vad en släktingar har levt och vilka villkor de har haft och så vidare. Och som historiker tycker jag det är intressant, för då kan jag sätta in det i ett större sammanhang också. Genom släktträdet har forskarna bland annat tagit reda på hur långt avstånd det krävts för att hitta sin partner. 1750 hittade man sin partner inom 10 kilometer från platsen där man var född i genomsnitt. 200 år senare hade det avståndet växt till 100 kilometer tack vare industrialiseringen och den tekniska utvecklingen. Vad de i sig har kommit fram till att det var inte transportmedlen som bidrog till detta bara, utan det var kulturella saker som har bestämt det hela. Va? Men fortfarande så gifter man sig med folk som man har någon beröring med.